Om jag har en fyrhörning som är inskriven i en cirkel så är alltid motstående hörn, alltså de hörn som är diagonalt i förhållande till varandra, de här två hörnen. Och om jag tar och byter färg, vi kan ta en rosa lila, lila blir det. Och de där två hörnen, de blir tillsammans 180 grader. Så jag vet alltså att x plus 70 grader, jag kan skriva det så här, x plus 70 grader är lika med 180 grader. Och det betyder ju då att x är lika med 180 grader minus 70 grader. Så x måste vara lika med 110 grader. Och y plus 115 grader här då måste vara 180 på samma sätt. Så får vi då att y adderat med 115 grader är lika med 180 grader. Så y är lika med 180 grader subtraherat med 115 grader. Så y då är lika med 180 minus 100, det blir 80. 80 minus 10, det blir 70. 70 minus 5, det är 65. Så den där vinkeln är 65 grader. B-uppgiften kommer som en separat uppgift eftersom att jag glömde att rita upp den här före jag startade inspelningen.